like a star, I didn't think I'd turn around and say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late. Det har alltid varit liksom, i livet överhuvudtaget. Så att nu jobbar jag stenhårt för att det här ska verkligen bli min framtid. Sen så har jag sagt att jag ger ungefär 2 år. Är det så att det inte har hänt någonting ordentligt och jag känner att det här är någonting jag kan jobba med heltid, då kommer jag antagligen gå över till att plugga igen och hålla på med musiken och skriva själv. Men ska jag bli sångerska och sådär, då måste det ske ganska snart, känner jag. Och skriver du egna låtar någonting? Jag har skrivit ända sedan jag var 12 ungefär. Så att jag har mycket eget material. Jag har ett speciellt eget sound. Men nu ska jag sätta mig i studion om 2 veckor ungefär och jobba med en kille som vi ska, vad ska man säga, ta ut det som jag har skrivit och sen så ska man arrangera det lite grann och producera lite. Så det ska bli jättekul. Och det här med musik, det är någonting, när kände du att du ville börja satsa på det? Hur gammal var du då? Egentligen har man alltid haft i bakhuvudet så ända sedan man var liten att man skulle vilja stå på scen och sjunga och sådär. Jag har alltid tyckt det varit roligt med musik. Men först efter gymnasiet som jag började satsa lite. Jag började gå på en musikskola i Jönköping då. Och sen så rullade det på och så blev jag bättre och bättre. Nu är jag här. Men egentligen först efter gymnasiet som jag tog tag i det, om man säger så. Och jag började förstå att jag har en talang också. Brukar du skriva egna låtar också? Det gör jag. Det händer ibland när man får feeling. Så. Jag körde ju 2 egna låtar nu på Hallsberg. De gick bra, tror jag. It makes me feel. Weightless. Like nothing is on my shoulders. Oh, how I love the way it makes me feel like I'm perfectly relaxed. Nej, jag försöker ju leva på det här. Fram i vår och hela sommaren så är jag fullbokad. Så det är roligt. Så jag har en hel del att göra. Sen så håller jag på att spela in en del. Man kan gå in på min MySpace. Om man söker på mitt namn på Google så hittar man min MySpace. Och där kan man lyssna på lite låtar som jag har gjort och spelat in och sådär. Så det, och sen så har jag väl haft lite kontakt med lite bolag och så. Så vi får se vad som händer om det kommer en skiva här. Men det är väl ingenting som jag känner att jag behöver stressa fram, utan jag vill göra något som jag kan stå för och som är bra. So real, so to the end of time, I'm telling you there ain't no other.